33:11 eller 42:12. En person är ute och joggar. Den ideala pulsen kan enligt en modell beräknas med hjälp av formeln. Så har vi pulsen är lika med 176. Sutra 0,8 t. Multiplicera med t. Där t står för joggarens ålder i år och p är stort p var det. Inte litet p. Det var fel av mig. Pulsen. P för antal hjärtslag per minut. Hur mycket högre puls har en 20-åring jämfört med en 50-åring enligt formen om båda är i god form? Ska vi titta. Först P när det är. När det är T är 20, alltså ålder. 176 multiplicerar, alltså subtraherar med 0,8 multiplicerar med 20. Så 176 subtraherar med, vad blir det? 16. Så 8 gånger 2 är 16. Gånger 10 det blir 160, men vi har en decimal så det blir 16. Okej? Okay? Så har vi pulsen måste vara 0. 660 slag per minut. Och den andra. P är lika med 176 subtraherar med 0,8 gånger när T är 50. Så har vi 176 subtraherar med 8 gånger 5 är 40. Så 400 och det är 40. Okej. Okay. 40. Så har vi 6, 3, 136 slag per minut. Så tar vi skillnaden mellan dem, 160, så tar vi 136. Skillnaden blir 4, 5, 2, 24 slag per minut. Skillnaden. Är det en fråga? Hur mycket högre pulsar en 20-åring? 24. 24 slag per minut.